Men nu ska vi prata mer om dagens inflationssiffror som vann så visar ett kraftigt fall. 2,3% enligt KPIF där man då har rensat bort ränteeffekter. Ett ordentligt fall, men faktiskt mindre än vad de flesta analytiker hade förväntat sig. Vi säger välkommen tillbaka nu till Shoka Åhrman, sparekonom. Nu när det här har sjunkit in lite, vad är reaktionen så här på siffrorna? Men reaktionen är egentligen, återigen, vi har en nedgående trend. Det här är de lägsta inflationssiffrorna sedan juni 2021. Så att vi ser ju en nedgående trend och det är positivt. Däremot har vi två ytterligare inflationssiffror som kommer att komma in innan Riksbanken kommer med sitt räntebesked. Mm. Men överlag, aningen högre än vad vi hade förväntat oss, men fortfarande nedåt. Vi ska prata om det här utifrån olika perspektiv då. Ska vi börja med vad det här betyder för svensk ekonomi? Nej, men det är klart att vi i Sverige som övriga delar av världen ser en nedgående trend är ju positivt. Men det här innebär ju inte att vi kommer att liksom se några större förändringar när det kommer varken till hushållens prisbild eller konjunktursmässigt i Sverige. Det är positivt såklart att svensk ekonomi, aktiemarknaden och svenska hushåll så småningom långsiktigt kommer att må bättre av en lägre räntenivå än vad kanske vi har haft senaste tiden. Men dagens inflationssiffror, vi kan liksom inte springa i förväg och utgå ifrån att det kommer ha en enorm effekt här och nu. Men under kanske kommande halvåret 2024 här så kommer vi sannolikt se till exempel att Riksbanken börjar sänka räntan och över tid. Och får vi ner inflationstakten och prisbilden så kommer det såklart också att ha effekt på konjunkturen och svensk ekonomi långsiktigt. Mm. Man spår en ljusning, men det finns osäkerhetsfaktorer. Vilka då? Precis. Nej, men det är klart att osäkerhetsfaktorerna är egentligen det som startar den här uppgången. Vi har haft krig i vår omvärld, vi har haft energikriser. Och det är fortfarande de som vi kommer att, som skulle kunna förändra den bilden och den här nedgående trenden. Mm. Delvis energipriserna. Energipriserna är också det som gör att vi ser den här nedgången i prisbilden och KPI och KPIF och så vidare. Men det är klart att får vi osäkerhetsfaktorer som påverkar energipriserna så kan det såklart också påverka inflationssiffrorna. Utöver det så har vi, svenska kronan har ju varit extremt svag även om vi har sett att en kronförstärkning så påverkar det prisbilden i Sverige. Och som sagt, den geopolitiska oron som helhet. Tittar vi på livsmedelspriserna som faktiskt har varit det som påverkat hushållen i stor grad så har vi ytterligare en faktor och då är det extremväder i någon form som kan komma att påverka skörder och därmed också priser, alltså utbudsfrågor som kan påverka prisbilden och prisnivåerna bland annat för livsmedel för hushållen. Då. Mm. Ja, osäkerhetsfaktorerna finns onekligen kvar. Vi har snuddat vid ett par gånger här med räntan, det är ju det många lyssnar efter när de här både inflationssiffrorna kommer och så småningom också räntebesked. Vad tror du nu när det ändå går neråt så pass kraftigt? Men vi har en bit kvar till inflationsmålet. Vi har en bit kvar till inflationsmålet och som sagt, vi har flera osäkerhetsfaktorer. Men här är det också så här, även om vi tror att man behöver vänta in ytterligare, framförallt januarisiffrorna här, så tror jag ändå att Riksbanken förr eller senare måste acceptera den här nedgången men också den här avvägningen som vi tidigare varit inne på. Svensk ekonomi som helhet, hushållens motståndskraft och hur många gånger till ytterligare man kan stanna av nu då med den här räntesänkningen som både vi och marknaden nu väntar in. Och om den kommer att komma i mars eller i juli, det kan vi inte säga någonting om. Men sannolikt så är dagens siffror, inte fullt ut, men en väg där vi kommer närmare räntesänkningar under 2024. Mm. Så det här värsta stålbadet kanske som vi ändå har sett för väldigt, väldigt många svenska hushåll och svenskar. Tror du att vi börjar ta oss igenom det ändå? Vi börjar fast se någon form av ljus i tunneln. Sen är det också så här att även om Riksbanken skulle börja med sänkningar här aningen tidigare än vad vi har räknat oss. Delvis är det vi som räknar med det. Det är inte nödvändigtvis Riksbanken är inte samma linje som oss. Så är det sannolikt under året här nu så får vi som hushåll och bolånetagare främst nöja oss med relativt låga sänkningar här nu. Sen kan det så småningom gå i snabb takt. Men här och nu så får vi sannolikt en sänkning av våra bolåneräntor. Kanske en annan typ av prisbild i liksom matbutikerna eller när vi handlar. Men att det skulle ske att vi hamnar på de nivåerna som vi hade under 2022. Där är vi inte riktigt ännu och det kan dröja innan vi landar. Så det behöver man ha med sig även om vi blickar framåt i en lite ljusare framtid. Det gick ju snabbt uppför på kurvan men nedgången kan ta lite längre tid.
Precis, och framförallt kan den här nedgången slå igenom och liksom slå igenom i våra plånböcker lite senare än väntat. Om vi ska sammanfatta då, positivt men... Positivt med tillförsikt med tanke som sagt på osäkerhetsfaktorer som kvarstår. Hushållen kommer att ha en högre prisbild och lite större osäkerhet. Men sannolikt så får vi en vändning under andra halvan 2024 och såklart 2025. Mm. När sänker Riksbanken räntan tror du? Förhoppningsvis i februari. Ja. Februari. Vi ser då. Shoko Orman, tack så mycket för den här morgonen.